Hej och varmt välkomna ska ni vara till den sista etappen på den här mini-O-ringen-veckan som vi kör nu. Och idag så är det ju jaktstart, precis som det skulle vara på ett riktigt O-ringen. Och då har jag mina två deltagare med mig här, Johan Amelius och Olle Karlström. Välkomna ska ni vara. Tack så mycket. Det har ju varit en rafflande vecka nu och vi har haft först Jens mot Angelica där Jens tog hem en säker seger på 5.24 och sen så knaprade Anna i kapp lite tid. Så nu så blev det 4 minuters ledning, men sen så upptäckte vi under gårdagen att det har blivit ett litet fel och Karro sprang nämligen in på ett förbjudet område under sitt lopp och då skickade vi direkt in det här till juryn och då bestämde vi oss för att, eller juryn överla under lång tid och kom fram till att det blir ett tidstillägg då på Karro på 2 minuter. Och det betyder att du, Olle, du kommer gå ut med 2 minuters försprång här på Johan. Hur känns det? Ja, det här känns ju inte riktigt bra. Du tycker? Nej, du är ju ändå först ut ju. Ja, men jag är ju en amatör och Johan är en riktig orienterare, så att det här är nervöst. Ja, spännande. Hur känns det för dig då, Johan? 2 minuter bakom. Det är 2 minuter, 2 minuter. Det kan vara mycket, men det kan vara lite också. Så ja. I Lunsen så kan allt hända. Precis, allt kan hända i Lunsen. Ja. Vi får se. Ja, spännande. Har ni någon... Det är ju Johan som har lärt mig orientera, så vi får se hur bra han är. Ja, så det är the teacher, nej, the pupil becomes the master, eller? Ja, precis, så ska det vara. Just det. Har ni någon slags taktik nu inför dagen? Ja, det är så här att jag har hört att det kan vara en rak bana det här, så att jag ska ju inte förivra mig, utan att om det går dåligt så tänker jag att det dyker upp någon bakom mig. Mm. Om det går riktigt dåligt, då kommer det inte dyka upp någon bakom mig, utan då får jag ropa på min teacher. Ja, just det. Du då, Johan? Ja, men det är ett lugnt start, kom in i kartan och sen bara köra på. Ja. Härligt, men då tycker jag att vi drar iväg till start. Gör så. Här då banan för den här jaktstarten, avslutningen av detta mini-O-ringen 2020. Lunsen är alltså området, ett Lunsenområde ni får känna på då nästa år. Fantastiskt välbekanta orienteringsmarker för er som varit med ett tag och det är fantastisk terräng. Så här ser banan ut, hörni. Rätt i söder till att börja med, och Lunsen är ju som alltid ganska detaljfattigt och detaljrikt på samma gång. Men framförallt är det väldigt, väldigt flackt och det är svårt att få till de här tydliga kanterna och annat. Så att det gäller verkligen att ha koll på både riktning och ha huvudet uppe så man ser de här gula som också lyser väldigt, väldigt fint i Lunsen. Banan är som ni ser rak. Det finns ingen gaffling på den här banan, utan här gäller det då för Olle att hålla undan. Han har ju 2 minuter i starten. Och som sagt då, det är ganska kort till första, lite längre till andra och sen då kommer vi ner till 3, 4, 5. Kontrollplockning, väldigt kort, men riktningsförändringar. Så här gäller det verkligen att ha koll på riktningen. Och sen då avslutningen, 6, 7 kan bli riktigt intressant, för däröver är det diffust, verkligen. Det gäller att ha koll på läget när man kliver över sankmarken och sen in mot den sista luriga sänkan och sen på målet. Så ser banan ut alltså för jaktstarten i härliga Lunsen. Simon. Ja, hörni, välkomna till starten, O-ringen-starten, sista etappen. Okej. Det här brukar ju vara en ganska nervös start, har jag många erfarenheter från och det brukar vara lite tyst vid starten. Det blir en speciell stämning vid den här sista etappstarten. Hur känner ni nu? Är ni redo? Ja. Jag är nervös. Lite nervös, ja. Ja. Laget hänger på mig. Ja, precis. Oj. De har ju gjort bra prestationer hittills. Så. Men det kommer nog gå bra. Det kommer nog gå bra. Jag tycker att ni tömmer och checkar. Ja. Så ni har en tom och fin pinne. Jag släpp in Johan. Jag vet. Ta tid. Ja. Ni är snabbare. Det är bra. Jag tömde rosan förra gången. Ja, då är det ju som sagt 2 minuters försprång här då. Ja. Då är det bara att gå framfållan här, jag prickar av dig. Och titta på kartan när man har startstämplat. Titta på kartan när du har startstämplat, precis, exakt. Ja. Okej. Beep, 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 beep.
Okej, då kör vi. 2 minuter har han alltså, Olle Karlström, på väg till den första kontrollen. Då var de iväg, första gänget. Hur känns det nu, Johan? Ja, men det blir kul. Kommer du få se den? Jag vet aldrig, jag hoppas det. Ja. Det är ju bra sikt ibland så att man får hålla ögonen långt bort i horisonten. Till horisonten, ja. Oh, ja. Det är bara att lyfta upp på när man kommer upp på finhällar. Ja, jaktstart är ju som upp på höjden ser de, då kör du allt du har. Du släpper du kartan ett tag. Om man vågar. Ja. Det kan man göra. Ja. Klassiska Lunsenmarker. Där har vi gula. Ja, bra här, starten utav Olle. Den nervöse Olle. Uppe på gula. Nej, drömterräng. Kommer Stig här. Var är Stig? Ska komma Stig här. Här kommer Stig. Här är kärret. Jag går över redan här. Okej. Han verkar ha koll på läget här, Olle. Här har vi höjden. Här är han där. Så här långt ser det bra ut. Pip, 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 pip. Och 2 minuter bakom startar alltså Johan Hamelius. Nu är jakten igång. Och ner mot den första kontrollen alltså. Nästan rakt söderut till en fin liten limpa. Avlång punkthöjd alltså. Den går ut så här. Tillbaka till Olle då. Han som hade så bra koll på läget. Borde vara här inne. Om inte... Nej. Vi är inte framme vid... Nej, här kommer nästa höjd. Det är det här som är det svåra i Lunsen. Det gäller verkligen att ha koll på läget. För tappar man kontrollen, kontakten med kartan, så blir det direkt väldigt, väldigt svårt. Vi ser hur Johan hanterar det här då. Ner mot den första kontrollen. Startade alltså 2 minuter efter Olle. Den ska finnas här nere. Här ska den vara. Här. Ja, snyggt. Här ska den vara. Och det var den. Lugnt och säkert. Oops! Det gick bra. Ja, här är rakt på som gäller. Här är rakt på som gäller. Bra, noga med riktningen. Precis. Noga med riktningen. Punkthöjd inne i det flacka området med sankmarker. Hur går det för Johan? Rider mycket på skallen här som ni ser. Lite sämre sikt i det här området där han är just nu. Men nu så öppnar det upp sig. Har han koll? Ja, mycket snyggt. Perfekt. Noga. Jag ser redan hårdbarken vi ska komma upp på. Ja, den gula höjden lyser där framme. Här är hårdbacke. Fint här. Ja, det är väldigt fint, hör du. Här är den här bananhöjden som kommer. Går upp där. Så Johan då. Det känns som att han har knaprat in lite grann. Tar sig också igenom de här bevuxna sankmarken. Kan vara rätt tungsprungna i vissa lägen. Nu ser vi dem.
Nu är det svårt. Ja, det håller jag med om. Vi ska hålla rakt fram ett tag till. Och se till att gå ut sen på myrkanten. Ja, det är ju sagolikt fint. Men väldigt lurigt när det är så här flackt och detaljfattigt som det kan vara mellan varven också. Trots att det är Lundsen. Johan då, som jag tycker håller bra fart här. Här är våtmarkskanten. Och där är den där lilla ön ute i våtmarken där ute. Våtmarkskanten har man inte hört sedan 50-talet. Då är vi nära. Jag tror det kan vara här. Här är kontrollen. Ja, bra. Snyggt där. Vi tittar bakåt. Nu är korta sträckor. Här kommer en gul tröja. Jävlar, ni har fattat. Han är grym, Johan. Det är bara att säga det. Ja, 2 minuter har han tagit redan alltså, Johan Hamelius på Olle Karlström. Och som vi var inne på tidigare, det är ju en rak bana. Får se hur taktiken är nu från Johans sida. Här kan det bli tjuv- och rackarspel framöver. Nu ligger jag lite långt. In här ska vi. Ja, på väg nu in i det här täta området. Alltså tätt med kontroller. I skogen är det inte tätt. Som ni ser. Överstigen. Bra. Aha. Ja, nu är de tillsammans. Och nu är det Johan först. Ja du Johan. Ja, Olle. Fan vad bra du är. Nu känns det helt plötsligt tryggt här. Ja, släpp inte den där ryggen nu, Olle. Här gäller det att vara iskall nu. Ja, slänger en blick över axeln där, Johan. Här är det ju gott om detaljer i det här området där kartan, eller där kontrollen sitter. Jag har inte riktigt koll kan jag säga. Men om Johan har koll. Ja, men säg ju det, släpp inte ryggen. Ja, där är det. Fan, han hade koll. Det är det här som är jaktstart, O-ringen, sista etappen. Och Johan får helt väntat. Han tar täten igen här, över mot den fjärde kontrollen. Nej, jag vågar inte annat än att följa Johan här. Nej, jag tycker du gör rätt i det, Olle. Ja, där borta är Johan. Men han försöker ändå ha koll själv också, det är bra det. Sagolikt fint, och vilket väder, vilket väder. Det är O-ringeväder verkligen. Det var fjärde kontrollen det. Tätt tillsammans. Försöker han rycka nu? Det är en rakt på. Oj, jävlar. Femte kontrollen, en kort sträcka till. Och den gula höjden borde bara lysa här någonstans. Så kontrollen blir ju ganska enkel då. Men Olle han tar rygg på Johan. Och fotografen. Ja. Är han på väg upp här ändå kanske?
Ja då. Där ser jag. Helvete. Där var den. Oj! Ja, gentleman verkligen. Hänger tillbaka skärmen och allt. Snyggt jobbat. Olle har det lite jobbigt nu. Rakt på. Jävlar. Jävlar. Skosnöre. Aj då. Aj Du var snäll, Johan. Han knyter. Nu är det skosnöre. Johan ensam här framme nu. Fick Olle kontakt igen efter problemen med skosnöret. Måste jag komma ihåg ens vad det var. 5:an tror jag. 6:an ska jag upp till. Ja, det är bra. Helt rätt. Det måste vi ta upp. Det fina nu är att den gula tröjan lyser väldigt bra där framme. Så håll upp med huvudet bara nu. Så kanske du kan göra match av det här mot slutet. Det är bara 2 kontroller kvar nu, 6:an och 7:an. Här är vi gula. Vi tar kapp här. Ja, du ser. Upp på andra sidan. Höjdkanter här är bra, det är perfekt. Ja, fokusera på ryggen där framme nu, Olle. Fan, det är svår kontroll där. Ja, den är inte lätt. Men det är svårt här i Lunsen. Här är den. Men han har fortfarande kontakt med den här ryggen. Den gula ryggen tillhör Johan Hamelius. Tittar sig lite över axeln. Jag tror inte han är speciellt orolig. Han känner nog att han har bra koll på det här. Sänkan in. Ja, Höjderna. kommer lite närmare tycker jag ändå, Olle här. Nu tvingas Johan dra ner lite på farten in mot kontrollen här för att det är lurigt. Flakt, lite sämre sikt som ni ser. Nej, Ja då, nu har han snart ikapp. här kommer snåret. Ska han göra match av det här igen, Olle? Ja, Johan lite osäker ser han ju allt ut att vara. Nu får Olle en jättemöjlighet att komma in i matchen igen. Ja då, här står de och väntar nu på Olle. Olle verkar ha koll. Kolla! Så där ja, de är samtidigt vid den här sista. Har i ryggen, Johan. Ja, det är rakt på. Läs det noga. Kunde inte sagt det bättre själv. Jag får inte tappa Johan nu. Nej, precis. Tappa inte ryggen. Sista kontrollen nu alltså. Den 7:e. Kommer den här på. Han får ändå kämpa lite grann här, Olle. För att hålla Går ut här. jämna steg. Johan ligger på sträcken här. Och det är det här som väntar alltså. Uppsala 2021. Inte bara en, inte bara 2, utan nu blir det ju 3 etapper i Lunsen faktiskt. När det väl är dags, vecka 30, 2021 alltså. Får ni själva känna på och njuta av Lunsen. Nu ska det avgöras. Johan Hamelius i ledningen precis före Olle Karlström. Olle gick ut med 2 meters ledning i jaktstarten. Det vet vi. Men det spelar ingen roll alls nu. Nu är de sida vid sida. Tycker Olle ser pigg ut. Bra klipp. Han är faktiskt före Johan. Nu blir det intressant här. In mot den sista kontrollen. Ja, Johan viker lite med vänster.
Ja, undrar om de har koll på läget. På väg mot den 7:e och sista kontrollen. En liten sänka. Ja, Johan börjar halka lite efter här. Och nu väntar vi. Vid den sista kontrollen. Sänkan här med lite sankmark. Och här kommer en gul tröja. Och där smiter Johan ner. Olle kom för långt ner, eller för långt upp rättare sagt, som ni ser där. Ser den gula tröjan i bakgrunden. Och Johan har stämplat vid sista på väg mot målet alltså och kommer att vinna den här jaktstarten. Ja, det var lite synd om Olle, det tycker jag där. Som hade lite kopplat lite grepp, men som sagt var chansade lite på väg in mot sista. Och då är det svårt. Och nu tror jag han får svårt att läsa in sig här. Nu cirkulerar han. Har vi missat? Ja, du har missat. Nu sprang han ifrån oss. Helvete. Ja. Ska vi se. Här är gula. Nu måste jag läsa in oss. Ja, det är bra grej. Här är gula. Ja, det är där. Ja, du är nära. Jag ska vara här. Och Johan då istället tar sig mål. Och avgjordes vid den sista. Ja, först i mål. Det känns så. Härligt. Körde titt fint på sista rätt. Var det så? Ja. Ni kom ihop alltså? Ja, vi var ihop ganska tidigt. Det där är gula i alla fall. Ja då, det är den gula. Så här är Lunsen. Precis så här i Lunsen. Det är jävligt svårt alltså. Fast man är så jävla noga. Jag skulle hängt på Johan bara. Exakt. Här står jag på gula ytan. Då får man börja om. Du är ju så nära. Jag ska inte vara mitt på den. Och gå. Här är jag mitt på gula. Så jag ska gå ut här. Och komma fram till någonting som ser ut som en klyka. Och här är det. Ja. Fan vad svårt det är. Ja, det är svårt. Lunsen är svårt. Nu ska vi tillbaka. Ja, bra jobbat Olle. Oj, oj. Nu är laget surt vet du. Jävlars. Olle på målet då alltså. Och hade ju greppet på väg mot sista. Men Jag så... chansar för mycket där. Ja, Ska jag hänga på Johan vet du. precis. Oj, oj, oj. Det går inte att chansa i Lunsen. Det får ni ta med er till nästa år också. Det är ingen idé. Kontakt med kartan är A och O verkligen. Men bra jobbat Olle. Ja. Ja. Man skulle ju... Jag försökte ju göra en... Här har vi målet. Hej Olle! Ja, det gick ju bra till sista sänkan. Bra jobbat. Härligt. Men vet du, ja det här är ju en, kommer in pedagogisk film. Ja. Så här är det att springa runt i Lunsen om man är amatör. Ja. Man tror man vet. Och man måste hänga med hela tiden. Sen kommer då Johan som kan det här. Och sen inför kontroll 7 tänkte jag att han går lite snett. Så jag litar på mig själv istället för på en bra orienterare. Och missa kontrollen lite grann. Ja. Och då är det så här. Ja. Då tittar man sig omkring. Och så ser man den här fina öppna ytan som ligger vid ringkanten. Och då går man dit och börjar om tror jag. Ja. Det gjorde jag 2 gånger för att hitta kontrollen. Så att jag ber om ursäkt för laget, men jag har ju bjudit på mig själv då. Ja. Ja, jag försökte springa ifrån Johan där, men... Då kommer frågan, hade du kul? Jag hade skitkul. Ja, det är det viktigaste. Det är underbart. Det är det viktigaste. Ja. Ja, det är snyggt det där. Då tar vi och... Tack Johan för allt du har lärt mig. Måste träna med mig lite till. Ja, ja hörni, men bra jobbat måste jag säga. Det gick ju ändå
bra på en sån här Ja, bana, det får man känns säga. som, eller? Det får man Det säga. är min känsla som har stått här bara och väntat på. Man kan säga så här, man måste ju springa lite långsammare för att vara säker här. Ja. Det blev tydligt hur mycket tid man missar på bom i den här skogen. Och det är lite nervöst när det är sista etappen också. Ja, så är det ju. Så speciellt sista Och etappen. sista kontrollen. Det är skönt att gå ut och jaga, eller vilket läge gillar du bäst? Jaga är bättre. Jaga vet man aldrig, man blir så väldigt nervös då. Ja. Speciellt om man ska jaga mig. Man vet ju inte var jag är någonstans i den här skogen. Ja, jag får ju ändå gratulera dig Johan tillsammans med Anna och Angelica. Var det va? Just det, jag har lite svårt att komma ihåg lagen, men så var det. Anna och Angelica var det. Så kul för er att ni vann. Bättre lycka till er nästa gång. Ja, det får man säga. Ja. Nu måste jag också ta och tacka er för att ni har varit med den här O-ringen-veckan. Nu blir det lite paus. Vi tänkte inte släppa någonting nu under augusti, utan det blir sen framåt en bit in i september när jag har kommit tillbaka från lite semester och så. Då kommer vi komma ut med nästa avsnitt igen, och då ska vi rulla på hyfsat vanligt igen då under hösten, vintern och sen så våren fram till äntligen O-ringen 2021 i Uppsala då. Men hörni, nu tycker jag vi drar iväg på en lite längre bana, eller vad säger ni? Det gör vi det. Ja, härligt.